Titta där, vem kommer nu? Pixie! Hej Hugo! Du är min bästa vän. Du är min bästa vän. Pixies tomtekula får aldrig gå sönder. Du får inte röra den. Okej, Hugo? Sjung för mig. Pixie har tappat sina magiska krafter för att jag hade sönder hans tomtekula. Jag måste åka med honom hem. Pixie Pompom, Hugo Hjälpeli. Hej, jag heter Hugo Jul och det där är Alfred och Vega. Vi kommer få människornas värld. Vilket coolt ställe du bor på, Pixie. Hej. Vad är du för någonting? Vet du vad Pixie är? Du är dum, Hugo. Vet du vad, Pixie? Du kan laga din tomtekula själv. Pixie är din bästa vän. Och det var faktiskt du som hade sönder hans tomtekula. Det är en karta. Den visar vad du ska för att laga tomtekulan. Där den magiska grytan är. Ja, det kan vara farligt. De använder tomtemagi. Ja, vad skulle kunna hända? Ransini. Oj, jag kan prata. Är det du? Le, Alfred. Evol. Julino. Den här vägen. Hallå! Är det någon här? Jag lovar att laga din tomtekula, Pixie. Det är ascoolt att vara tomte. Ja, verkligen. Se familjen Jul i Tomteland 11 november. Lägger du renspillning också, eller? Det där var inte roligt, Hugo.